Tjena, Otto här. Idag ska vi prata Acconer som har både haft bolagsstämma och rapporterat Q1. Häng med! Ja, och låt oss börja med att klicka in på den här tjuren och se vad som finns där. Nyhetsbrevet hoppas jag att du redan följer. På portföljsidan kan du gå in på Acconer. Och där har jag publicerat en summering av den dialog jag hade med bolaget i samband med bolagsstämman. Och klickar man på den så får man en sammanfattning av de reflektioner jag tog med mig därifrån. Och då fick jag ju förmånen, och vi andra som var där, att träffa produktägarna för respektive applikationsområde som berättade om sin roadmap. Och det är det jag återger i det här dokumentet. Och min konklusion av det här, det var att jag fick ett väldigt bra förtroende för bolaget. När ett bolag visar transparens på det sättet, då är det oftast ett gott tecken i bolag som är på väg i en finansiell och kommersiell realisation av en plan. Så mycket, mycket bra intryck därifrån. Och så ta del av det. För sen ska vi ju då börja prata också om rapporten nu som har kommit för Q1 då. Och jag gillar ju att läsa vd-ord. Och om man bara tittar på vd-orden så ligger vi väldigt nära varann. Min uppfattning av läget under stämman när jag pratade med produktägarna, den är väldigt i linje med det Ted själv skriver. Så det var ju tur för mig det, att jag inte hade missförstått så mycket, utan att vi var i synk här. Så att läs vd-orden, läs gärna mina kommentarer från bolagsstämman. Och det jag kan då komplettera med är att förtroendekapitalet från min sida, liksom, det som bolaget förmedlar i termer av kredibilitet, att det är starkt. Så det är första konklusionen. Ja, sen rekommenderar jag alltid att man ska ta del av bolagskommunikationen innan man själv gräver in i andras kommunikation. Så gå in på hemsidan och klicka in på den här kvartalsrapporten och läs. Och för att se Ted presentera resultatet för Q1, då får man gå in på Redeyes hemsida. Och där kan man se då en rapportpresentation med frågor och svar och så vidare. Så att ni ska se den här presentationen som ett komplement där jag försöker återge några huvudpunkter som jag tycker är viktiga. Men börja där och så tar vi det vidare härifrån. Och det jag tänker göra idag, det är att titta djupare på 5 områden. Det första området, som jag kallar vägen mot toppen, det är hur vi ska relatera till A1-generationen respektive A2-generationen på vägen mot finansiell och kommersiell framgång. Jag skulle vilja gå in på det lite grann utifrån mina spaningar. Sen ska jag gå in på vad mina förväntningar var inför rapporten och hur väl de infriades. Jag har ju räknat på det här caset ganska länge och haft finansiella förväntningar. Och det gör att jag i min modell då behöver se om bolaget taktar enligt den förväntan eller inte. Så det ska vi gå in på. Sen tittar jag även på de externa ögonen. Vad menar jag med det? Jo, Redeye som uppdragsanalytiker hade ju också en förväntan. Vi har aktieägare som sitter med en förväntan. Beroende på vilka glasögon man tittar på så kanske man har olika förväntan. Så jag tänkte prata lite om det eftersom det också kan påverka bolaget givetvis. Sen tänkte jag gå in på något jag kallar Teds gameplan. Jag försöker ju läsa in hur Ted agerar i sin kommunikation och handling för att se hur väl jag tycker att han utför det här arbetet. Och då ska jag gå djupt in i min spaning på hans gameplan och vad man då med det kan förvänta sig också inför Q2. Och sen går jag in på det som bolaget inte kan prata om själva, det är ju bolagsvärdet. Så att jag tänkte titta på vad jag anser vara en rimlig värdering och hur jag ser på, eller hur jag tänker högt kring min egen investering eftersom jag inte ger några som helst rekommendationer. Men häng med på de 5 punkterna, så tar vi dem en i taget och så ser ni de här tummarna här uppe. Vi ska dela ut lite tummar, får vi hoppas att det blir mycket grönt här. Men det har jag lovat mig själv då, inte vara bias i de bolag jag investerade i, utan tvekar inte att dela ut röda tummar om det så krävs.
Låt se! Ja, i första avsnittet som jag kallar vägen mot toppen så ska vi prata lite om A2-chippet som är under utveckling. Lyssnar man på bolaget och har en förståelse för vad de säger så är ju produkten under utveckling och man har milestones på vägen som ska bekräfta huruvida man är i fas med den planen eller inte. Och den planen säger ju att den produkten kommer inte gå i någon massproduktion under 2025 utan det förväntas göras först nästa år. Det är alltså kvar en stor del av utvecklingsagendan för att kunna realisera den. Det som skulle kunna hända är givetvis att bolaget vinner design wins, vilket man redan gjorde under förra året relaterat till den teknologin. För det beror på att man parallellt kan utveckla den och integrera den i framtida applikationer. Nu växer antalet kunder som är engagerade i den här A2, både inom bilindustrin och utanför bilindustrin, och testar prototyper av den. Men att tro att vi ska få någon försäljning från den först under det här året och närmaste året innan den är satt i full massproduktion, det är inte realistiskt. Det föranleder oss till hur bolaget då ska nå positivt kassaflöde med den kassa man besitter. Och det här blir för mig en kärnfråga och en förståelse i vad bolaget behöver göra för att klara det. För Ted som vd, han har upprepat nu vid väldigt många tillfällen att det kapital man nu har tagit in kommer att räcka till positivt kassaflöde. Det betyder att den första generationens chip måste då leda oss dit. Så tillväxten under året och framåt måste drivas av den generation som finns på marknaden och med de applikationsområden och utvecklingen av de applikationsområden man har. Är det rimligt då, frågar sig vän av ordning? Ja, bolaget har ju faktiskt gått från att vara lite mer optimistiska i att marknaden skulle anamma de här produkterna. Men det man gör nu det är att man har tydliga roadmaps för respektive område. Och det var det här jag imponerades av på stämman. Jag fick träffa produktägarna. Att varje enskilt applikationsområde kan i sig ge väldigt stora volymer. Och att man har organiserat sig så att det finns en tydlig roadmap och en tydlig ägare för varje område. Som har kommit mycket närmare kunderna. Med säljare som också är väldigt aktiva med kunder man vill ta. Alltså inte opportunistiskt lagt att hoppas att rätt kund fångar det här. Utan att man har en kvalificerad lista av kunder man vill gå för. Och det har gjort att aktiviteterna har ökat med de kunderna. Och det är ju faktiskt Ted som har kommit in som vd och satt den här strukturen. Han har sett till att det finns en roadmap och det finns tydlig fokus. Och att den här tillväxten då ska komma utifrån det. Så att man behöver ha en sund förståelse för att det kanske rampar upp ganska sakta men säkert mot positivt kassaflöde. För att sen gå in i en volymtillväxtfas. Så att om vi ska bestiga de här två bergen A1 och A2 så kommer vi ha det lite enklare här i början med lite lägre stigningsnivåer. Men vi måste ha tålamod. Men sen kommer den här exponentiella effekten förhoppningsvis senare. Men eftersom Ted är så tydlig med att kassan kommer att räcka så föranleder det oss att komma in på punkt nummer 2 då, vad mina förväntningar var. Men vi ska börja med att dela ut den här tummen i relation till förståelsen för A1 kontra A2. Ja, och med det så blir det en tumme upp för vägen mot toppen. Och det jag menar med tummen upp det är att jag tycker att bolaget har förklarat det här med all tydlighet. Och när jag frågar Ted om kassan kommer att räcka genom att bara realisera den första generationen, alltså exklusive A2, så är svaret ja på den frågan. Och det andra området är ju min förväntan. Och jag har ju, för de som har följt med i mitt tidigare klipp, jag presenterar ju det här redan i samband med bokslutskommunikén, hur jag tänker och hur jag räknar. Och varför jag redan hade kommit fram till att det saknades 50 miljoner. Och varför jag nu tyckte att det var så himla bra läge att gå in. Det beror på att jag gör en finansiell modellering. Och det är en baklängesberäkning på vad faktiskt bolaget säger att de ska uppnå. Och då räknar jag per kvartal vad de behöver ligga för att uppnå den planen.
Och då hade jag 14 miljoner i omsättning för Q1 som landade då på 13,6 miljoner. Det vill säga bolaget missade med 400 000 mot min plan som jag tyckte var en lägsta nivå för oro. Och när jag lyssnar på Ted i klippet då vill jag ju höra lite grann hur de här 13,6 är uppbyggda. Och då får man också höra att vi har en underliggande tillväxt som är starkare än det vi faktiskt ser i de finansiella talen. Det här gör att mina 14 respektive 13,6 helt okej. Men sen tittar vi också på kassan, och kassan har jag modellerat i de här gula staplarna. Då hade jag också ett lägsta värde för vad jag önskade att det skulle ligga någonstans. Och hur såg det ut då? Jo, i min modell så hade jag strax under 59 miljoner förväntade jag mig skulle finnas kvar i kassan efter Q1. Nu var det över 66 miljoner kvar i kassan. Så att 7,7 miljoner mer än min riskplan sa att vi behöver ligga för att jag ska känna mig trygg att kassan räcker fram till positivt kassaflöde. Så omsättningen når min förväntan, bara strax under. Kassaflödet överträffar min förväntan och därmed är kassan starkare än vad min riskplan indikerar. Det gör att jag känner mig i det här läget trygg med bolagets resultat i Q1 i relation till min riskplan för att vara investerad. Så det blir en tumme till upp då på att bolaget möter min förväntan. Men låt oss ta på lite mer externa glasögon, för vi har ju också ett Redeye som gör uppdragsanalys i Acconer. Och de kallar det här för en besvikelse då på tillväxten. De hade ju över 21 miljoner som de förväntade sig i omsättning mot de här 13,6. Och nu var de ju då positiva i relation till kassaflödet då, som var starkare, vilket jag också var glad över. Men någonstans så bygger de sin förväntan på någonting. Jag kan inte tala för exakt hur de räknar på det. Jag tyckte att jag lyckades iterera mig fram till det här med matematisk analys i kombination med kommersiell spaning på vad bolaget har kommunicerat. Men jag kan ju haft tur. Men jag hör ju också från aktieägare som kanske varit med lite längre att man hade hoppats på att den här framfarten skulle gå lite fortare. Och jag tror att man behöver ha en realistisk förståelse för hur lång tid det tar innan man aktiverar en förändring i organisationen. Det vill säga att nu när man har tydliga roadmaps och man exekverar på dem och vi har börjat se resultaten av dem, så är det inte någonting som sker över natt, men det behöver ske gradvis. Det är också därför jag skruvar upp förväntningarna inför Q2. Men jag hade modellerat Q1 och var ganska nära. Och jag tror att man behöver spendera lite mer tid på att göra då en realistisk plan fram till positivt kassaflöde för att vara nöjd med den här resan. Men jag kan mycket väl förstå att det finns andra ögon på det här. Och det får man vara ödmjuk inför, för det påverkar givetvis kursen det också. Jag ser det snarare som för min del en möjlighet att fortsätta att investera ytterligare och öka mitt innehav, eftersom jag har bestämt mig för att så länge bolaget är i mina ögon undervärderat och följer min finansiella plan så är det läge att öka innehavet. Men det här är då ingen rekommendation, utan det är ett tankesätt att ha en egen plan och investera i relation till den. Ja, så uppenbarligen, inte i mina ögon sett, men med externa ögon sett så var det en besvikelse med undantag av kassaflödet. Så låt oss gå in på Teds gameplan. Och vad menar jag med det? Jo, lyssnar man på Ted så ställer han om organisationen för ökad försäljning. Han har satt tydliga roadmaps för varje applikationsområde med tydligt ägarskap hos produktägarna. Man har en lista med kunder som bolaget vill göra affär med, där man aktivt bearbetar kunderna. Ted uttrycker det som att man tar sitt öde i sina egna händer och driver den försäljningen aktivt. Ted pratar också om att öka lagerhållningen hos distributörerna, vilket blir en extra säljresurs, för en distributör kommer att aktivera sin personal för att fokusera på den här lageromsättningen och kassaflödet. Och det är ju också något som kan hjälpa bolaget att få en ännu större säljstyrka där ute, vilket
definitivt vi ser att det sker. Jag tycker att han då ordnar kapitalet i samband med en svag Q4-rapport på ett exemplariskt sätt. Jag sa det i mitt förra klipp att det sättet man tog in de här 50 miljonerna på är bland det mest imponerande jag sett i ett sånt här småbolag, förhoppningsbolag. Nu fick vi in en order samma vecka som rapport. Jag kan tänka mig, nu spekulerar jag, så varning för det. Men den här ordern som kom nu fredagen den 9, den hade varit perfekt att tajma med Q1-rapporten. Eftersom det då inte mötte marknadens förväntningar på omsättning, så hade man kunnat kompensera det med ett starkt budskap. Och det gjorde man genom att presentera en bilplattform där den här kicksensorn är aktiv, så att det kom ju ut ytterligare information i veckan, och då tycker jag att man mitigerar det här ganska bra. Men den här Beidorden som kom på fredagen hade varit fantastiskt fint. Och jag kan bara tänka mig då i min spekulation att det var någonstans Teds gameplan att få in en sån order i samband med rapporten. Men så blev det inte. Och sen har vi då flera design wins för A2 som vi förväntas se framåt. Jag tycker att Ted gör det här exemplariskt. Men då behöver han också leva upp till förväntningarna inför Q2 då. Han och bolaget. Och det jag vill se minst, för jag pratar ju om min lägsta orosnivå. Det är så jag uttrycker det. 16,6 miljoner i omsättning vill jag se i Q2. Och jag vill se att vi har ungefär 70 miljoner kvar i kassan. Plus minus orsak skriver jag här. För att om man har en avvikelse i den kassan som är negativ och det finns en bra förklaring till den, då kan man leva med det. Men det här är indikativt. Vad jag ska känna är de nyckeltal som jag vill se i Q2 för att vara fortsatt nöjd. Och vi har redan fått en indikation på ordrar. Så att 3 pressreleaser på miljonordrar. Man kommunicerar alla ordrar som har ett värde över 1 miljon. Och det under kommunicerar man inte, för det kommer in ordrar hela tiden. Så det kan vara bra att känna till. Men återigen, det här gör att det blir en tumme upp på det jag kallar Teds gameplan. Och vad jag uppskattar och verkligen gillar i hur bolaget och Ted driver det här. Så var det med det. Och det leder oss in på den sista punkten, bolagsvärdet. Och för er som är lite nya med hur jag arbetar med bolagsvärden, så har jag någonting jag kallar bubblor. Och det ska du nu bli introducerad till. Ja, mina bubbeldiagram, de fyller en pedagogiskt, hör du jättebörskan där, fyller en, jag är från Östergötland, inte från Götlaborg. Nu blev det blev en blooper, vi kör om. Ja, bubblorna är väldigt uppskattade av de som vill växa och bli bättre investerare och som följer OT Analytics. För det jag försöker förklara är hur ett bolagsvärde relaterar till rörelseresultatet över tid. Bubblans storlek är omsättning. Den här y-axeln, den är då börsvärdet, och x-axeln är rörelseresultatet i EBIT. Och då kan man ju titta tillbaks att Acconeer 2022 var ganska högt värderat men gjorde negativ EBIT, och sen har ju tråkigt nog då börsvärdet gått ner. Och jag kallar ju det här området där man har negativt rörelseresultat och en hög värdering. Jag kallar ju det för hype-zonen. Och det jag säger om hype-zonen är att det är lite så här Gröna Lund-trappevarning. Du måste gå med rätt fot här. Undvik investering eller var försiktig. Och det säger jag i alla bolag man ligger här ute. Så man måste vara otroligt påläst om man ska våga sig in i det här området. Enligt min strategi. Och då har jag haft bevakning på Acconeer. Och så tog de sig under den här magiska gränsen för när jag tycker att det går från hype till hög risk. Och då blev det ju intressant. Jag tog bolaget till bevakning i april 2024. Då var man nere på en värdering som var runt 280 miljoner. Och sen gick värderingen upp ganska snabbt igen till närmare 600 miljoner med en kort period. Och då lämnade jag innehavet. Och sen nu var vi nere igen då, på en attraktiv nivå.
Och sen har vi fått en tillskott i kassan och värdering nu då som har taktat runt 400 miljoner. Och det är där jag drar den här gränsen för där jag tycker att bolaget idag kanske då är rimligt värderat. Och där jag tycker att bolaget är köpvärt under den nivån. Och då blir det en regel för mig. Den regeln är så enkel som att jag handlar inte aktier över 5,50 kronor i den modellen. Men riskjusteringen innebär att så länge de följer min plan, alltså den här omsättningstillväxten och kassaläget som jag visade innan, och värderingen är under min base value i relation till hur jag tittar på det här med risk, då anser jag det vara fortsatt köpläge. Och nu har inte jag höjt min riktkurs då, eller min base value från de här 5,50. Jag tycker att vi taktar, men det fina med det här bolaget just nu, det är att det går från vänster till höger i den här bilden. Och det är det man vill att alla bolag ska göra. Det vill säga att de ska växa sitt resultat. Och går man åt höger så kommer man vid någon tidpunkt att också börja stiga. Och det som jag tror då kommer hända, för att nu har vi en tillväxt, vi kommer gå in i positivt kassaflöde, och jag tror att jag kommer kunna justera de här vid något tillfälle till ännu bättre. Och det som kommer hända här ute sen, när man bryter den här magiska punkten här och går över positivt kassaflöde, positivt resultat, då kan den här bollen börja flyga. För jag har satt en multipel 12 på EBIT, och marknaden kommer säkert vid kommersiell framgång och finansiell framgång att värdera bolaget högre. Och då sätts eventuellt modellen ur spel och så får man spela med en högre multipel. Men bolag som är just här borta, att de fortfarande inte gör positivt rörelseresultat, så är det så jag förhåller mig till risk. Så jag kopplar ihop mina analyser och så plottar jag in det här. Och det jag säger idag är att i mina ögon, utifrån vad vi är i planen, så är bolaget fortfarande då köpvärt under 5,50 kronor. Men det är återigen ingen rekommendation. Det här är ju mitt sätt att relatera till risk och uppsida. Men väldigt uppskattat som sagt av följarna. För det är många som har lärt sig och undvikit dyra investeringar på det. Så hoppas att någon lär sig att skydda sitt kapital på den frågan. Ja, så det konkluderar ju då bolagsvärdet. Givetvis en grön tumme upp då. Och nu reagerar ju någon och säger: hur i hela friden kan du ge en grön tumme på bolagsvärdet när vi alla önskar att bolagsvärdet ska gå upp? Ja, den enkla anledningen att jag också tycker att ett bolag ska vara rätt värderat vid varje given tidpunkt, vilket är utopiskt. Men det gör också att min skatteåterbäring här till midsommar kanske kan få gå in i Acconer om de inte kommer med någon kioskvältar-nyhet då. Nej, men så helt enkelt, jag gillar ju när nyckeltalen hänger ihop med värderingen och att bolaget då växer med sin värdering istället för att inte behöva växa in i sin värdering. Jag är en förespråkare för det, så nu är det ju inte så oftast. Men det hjälper ju en att ta sunda beslut när man ska skjuta in kapital, i mina ögon. Så därav en grön tumme just nu då. Ja, och det konkluderar ju Acconer för idag. Som du kanske märker så tänker jag inte alltid som alla andra. Men tänker man som alla andra, då får man också prestation som alla andra. Följ OT Analytics, nyhetsbrev, YouTube, hejarop. Och sen är det så här att det här är en hobby. Jag har ett heltidsjobb och sitter på kvällar och helger och spelar in, analyserar och jobbar aktivt för att hålla alla uppdaterade. Och drivkraften är passion i kombination med bolag som jag tror på. Jag investerar ju bara i bolag jag tror på och jag gör inga uppdragsanalyser alls. Och vill man stötta min verksamhet så kan man ju köra en frivillig Swish. Och då har jag premierat mina betalande följare genom att de får extra nyhetsbrev, och de får också, när jag har gjort lite mer grävande arbete, så får de det lite unik information när det har tagit mycket tid och energi för mig att leverera den informationen. Så det kan ju också vara intressant om man följer i brevet och kanske vill ha ännu mer information om man gillar den här typen av information. Så
bidra gärna med det. Men nu har jag pratat länge och mycket. Och har du hängt med så här länge så tackar jag ödmjukast för det. Och så önskar jag dig en fantastisk maj månad på utserveringar och vad det må vara. Och så hoppas jag att jag får se dig snart igen. Ha det bra! Adjö!